Det var det i oktober 2017 som programledarna Karina Berg, 44, och Christian Lok, 56, gick ut med att de skulle skilja sig efter 12 år tillsammans. Det forna kärleksparet skrev då på Instagram. Vi har gemensamt beslutat oss för att gå skilda vägar. Självklart känns det både sorgligt och tråkigt men vi är fortfarande goda vänner. Karina har tidigare berättat att det kan vara svårt att behålla vänskapen efter en tuff skilsmässa. I podcasten Gynning och Berg, hittar sig själva, som hon driver med Carolina Gynning, 43, berättade Karina i april. Det är svårt att vara riktigt goda vänner när man är ett upptrasat sår och man inser att livet som man trodde de skulle se ut, inte blev så. Oavsett om du är initiativtagare i en skilsmässa så är det ju ett öppet köttsår. Nu berättar Karina Berg återigen om skilsmässan i podcasten med Carolina Gynning. Den här gången tar hon upp hur det är att skilja sig när barn är med i bilden. Det är skillnad på skilsmässa med barn och utan barn också, för mig i alla fall. Jag har inte varit gift innan men jag har ju separerat innan, innan jag separerade från Holgers pappa, men det är absolut en. Mycket jobbigare, bryter Carolina in och Karina fortsätter, ja, det blir i alla fall en till person att ta hänsyn till. Karina Berg har tidigare berättat om den smärtsamma skilsmässan. Förra året berättade hon att hon hade lämnat sonen Holger på skolan och kom hem till en egen lägenhet, där hon bröt ihop. Jag la mig på golvet i den här lilla passagen i lägenheten, så bara grät och grät och grät och grät jag, berättade hon.